Hallå internet, Lalinda här. Den här vloggen som ni ska se nu, den är lite oklar. Jag fyllde år i fredags, så att jag tänkte att jag skulle göra en liten helgvlogg. Och spelade in på fredagen och på söndagen med min mobil. Och sen på lördagen så spelade jag in med min lilla kamera. Och när jag skulle lägga in det på datorn så allting gick bra, jag lade in det på datorn. Och sen på något vänster så försvann det och då hade jag hunnit ta bort det från kameran. Så att hela lördagen bara puff, puttsäck. Men ni får ju helt enkelt hålla till godo av 5 minuter av fantastisk fredag och söndag. Plus att jag inga ögonbryn i typ hela den här videon. Så jag kände att jag behövde komma in och bara visa att så här ser de ut när de är påmålade. Då har jag inte så här ett badna. Enjoy. Hallå internet. Idag är det fredag den 1 april och min födelsedag. Och det är inte ett skämt. Jag må vara ett skämt, men det är inte ett skämt. Jag fyller faktiskt år 36 när man bestämt. Jag vet. You can't tell. Detta firar jag till en början med att jag går i skogen. Där någonstans. Då försvann min mor och mitt djur. Är med också. Pup. Jag är nöjd. Fick frukost på sängen i morse. Det här året börjar bra. Hej! Hej! Oh. Din hare! Leia fick alltså precis syn på en hare och blev helt stissig. Det var någon som sa till mig att hon förmodligen är en grytjaktshund och I'm starting to see what they mean. Stora tandkottar. Stora tandkottar. Små tandkottar. Nu visar tänderna. Jag visar. Oj, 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 oj. Tänkte bita mig. Här sitter man hemma och arbetar medan de här två drar iväg till Nacka Forum och så kommer de hem med det här. Va? Och lite bubbel på det också. Här har man det bra. Hallå igen! Nu är det snart kväll, eller det är typ kväll, och vi är på väg till Hamburg Börs för att se Niklas Strömstedt och hans storhetsvansinne. Och jag tittar på mig själv hela tiden. Är ni taggade? Ja. Taggad? Väldigt taggad. Väldigt taggad trio. Nu är vi här! Hit ska vi in nu och kolla på Niklas Strömstedt. Och vi har lyssnat på en spellista innan vi kom hit och jag kunde alla låtar utan till. Jag visste inte att jag var så stort fan av Niklas Strömstedt om jag ska vara helt ärlig. Men this brain, you know. Är det Linda eller är det Niklas? Det är oklart, men det blir inte mycket roligare än så här. Det här är lite läskigt. Vad vet du? Tada! Hej! Nu är det klart här på Hamburg Börs. Jag är helt bizarrt sjukt mätt. Och då är det ändå en timme kvar innan showen börjar. Sen så försöker vi också hålla lite koll på, för det är så här sista avgörande matchen, Modo Leksand idag. Hur går det, Anna? Det är nervöst. Och så är det? 1-1. 1-1 just nu inför andra perioden. Nagelbitaren. Är det inget bra nu? Nej. Vad hände? Ja, jag vill inte prata om det.
Berätta nu, vad hände? Nej! Åkte Modo ur, det känns ur SHL? Ja. Anna vill typ börja gråta nu. Ja. Hej då! Söndag och mamma och Anna har precis åkt hem. Så nu är jag ensam. För första gången på typ 3 veckor. Lite läskigt. Vi ska se om jag kommer ihåg hur man gör. Kolla. Någonting jätterosa händer i det här trädet. Det är väldigt oklart vad det är för någonting. Men it makes me so happy. Just det, är jättemycket småfåglar där uppe som glass. Alltså när jag var hemma i Övik nu så kollade jag och min bror på Batman vs Superman, som var sådär. Men sen började vi liksom snacka om Marvel, universumet och Avengers och allt det. Och jag fattar ju typ ingenting av det här, därför att jag har inte varit speciellt insatt. Och alla liksom, allting går ihop och det bara en enda jävla röra. Så att för att fatta, jag gillar att fatta saker, så ska jag nu börja se de här Avengers-filmerna från början. Och även för att bättre förstå min kära vän Sara. Så att vi börjar helt enkelt idag med Iron Man. Okej, I admit it, jag gillade Iron Man. Åtminstone fram tills det här stora plottskrället kommer in där i slutet. Och det är alltid en fight scene för mycket. Alltid. Det blir så här, som i så här dåliga skräckfilmer som Scream. Det är så här, why don't you just die? Och med det sagt så går vi väl vidare till Hulken. Oroa er inte, jag jobbar samtidigt. Det är onekligen blandad kompott på underhållningen här i afton. Yeah!